Välkomna till Gävle och den sista deltävlingen i Melodifestivalen 2007. Ni hör en förväntansfull arena för glädjefnatt här bakom. Vi ska ha 8 bidrag ikväll. 2 ska till Globen, 2 ska till Andra chansen som är redan nästa vecka. Och det är ni där hemma som bestämmer hur det går. Och det gör ni genom att ringa på era telefoner. Vi har ett dyrare telefonnummer som vi kallar för Carl Hamilton. Det kostar 9,98,50 går till Radiohjälpen. Och så har vi ett billigare nummer som vi idag kallar för A-ekonomi. 3,95 kostar det. Och man kan givetvis sms-rösta också, men då måste ni ha Telia eller Halebop. Och ni måste befinna er i Sverige för att få rösta. Så jag är ledsen, Svennis, som sitter och tittar på SVT Europa. Du får inte vara med idag. Ja, är ni med på noterna? Ni kan börja ringa redan nu och rösta. För Melodifestivalen 2007, sista deltävling, börjar precis där! Deltävling i Melodifestivalen 2007. Väldigt spännande. Det känns i luften. Det har varit nästan en pirrig vecka. Artisterna har utsatts för en enorm press. De har spårat ur, skulle jag kunna säga. Jag har ett foto på dem här vid min fot. Så här såg de ut bara tidigare i förmiddags. Alla har kollapsat, rakat av sig håret, tatuerat sig, lagt in sig på klinik. Håret finns att köpa på eBay om man vill. Det sista jag hörde Andreas Jonsson ropa var: "Keyfed har egentligen aldrig älskat mig." Det är sån stämning nu. Det är sån stämning. Melodifestivalen är ju lite motsvarigheten till Britney Spears här i Sverige. Och det här är det fjärde programmet. Och då brukar sjukdomarna slå till. Och det har det gjort även nu. Förutom den vanliga Melodifestivalen för oss så har vi drabbats av idolfeber. En uggla har spritt fågelinfluensa runt omkring sig här. Men, kanske tråkigast av allt, kräksjukan har slagit till. Det är sant, bara för någon dag sedan har flera artister blivit sjuka, även vi i personalen har blivit sjuka. Själv har jag spytt som en räv i natt. Men det gör egentligen ingenting, jag har med mig min hink här, så det är bara att köra med den. Om det skulle bli. Du behöver inte oroa er. Vi har ju kommit på en sak. Det där kräksjukan, den beror inte på någon bakterie, utan det beror på de här vilda kameraåkningarna som gör en helt sjösjuk. Ska vi skicka iväg den där? Kolla! Ja, ni förstår.
Man blir ju lite snurrig. Och det har varit snurrigt i hela Sverige egentligen den här veckan, eller hur? Låt mig dra tre exempel. Snökaos nere i Skåne. Personnummerbrist. Landstinget har ställt ut bussar här utanför om man vill donera sitt personnummer. Men kanske det snurrigaste av allt. Den här bocken har inte börjat brinna ännu, vilket ju är helt sjukt. Eller ja, ska vi ta en sån där istället? Okej, vi släcker. Vad säger ni? Ska vi dra igång den fjärde deltävlingen? Jag tänkte vi skulle börja med Magnus Uggla. Senast han var med i Melodifestivalen var 1979 med Johnny Rocker. På den tiden så använde man grammofon när man skulle spela CD-skivor. Och det gick ju inte så bra. Sen uppfann man CD-spelaren och sen kunde man börja lyssna på all den bra musiken. Dags för melodi nummer ett för Kung och Fosterland. Text Magnus Uggla, musik Magnus Uggla och Anders Henkan Henriksson. Ja, hej. Vad får du lov att vara? Du ser, det är kul. Vad var det nu som var så kul? Ja, men du slog så hårt. Ja, men gud, vad du skabblar bort den här. Det är en kul grej det här. Ja, okej. Jag tror att jag har fått tag i Michael Jackson-peruken. Det skulle du tänkt på lite tidigare. Ja, lite tidigare? Lite tidigare. Melodi nummer ett. Magnus Uggla för Kung och Fosterland. Som få. Ingen tid får gå till spill. Ser jag något snyggt vill jag köpa två. Kosta vad det kostar vill. Adoption är vår nya grej. Lättar upp för en liten stund. Vi beställer en gullig tjej och sen köper vi en hund. Varje timme som att allting ska ta slut. Hon struntar gärna i kritiken om vårt överflöd. Väskor, skor och möbler måste allting bytas ut. Imorgon kan man faktiskt vara död. Som ni kan, för kung och fosterland. En
Claesson Uggla med för kung och fosterland. Hans motto i årets tävling är att det måste gå bättre än sist han var med i alla fall. Och nu går han till Björkman. Ja, det är herregud. Här har du dina glasögon. Oh, tack. Jag måste bara kolla en grej. Är du kung för ett land eller är det en bar eller vad är det? Nej, men det är absolut kung för barnen. Ja, men du? Ja, det är ju det. Sen tänkte jag så här. Jag tänkte slå vad med dig om att det kommer gå bättre för dig än förra gången. Tar du det vadet? Du, bättre komma sist än efter 4 sekunder. Tack, Christer Björkman. Det är han som är tävlingsproducent. Han tar emot alla och promenerar runt med dem till Green Room. Jag vill också komma där bakom och bli ompysslad av Christer Björkman. Kanske när säsongen är slut. Att det kan bli ordentligt ompysslad. Apropå Uggla, har jag berättat att vinnaren för hela Tjottaballongen får sångfågeln. Och inte nog med det, personligen från mig också 100 kronor. Rätt ner i egen ficka. Jag vet att det är generöst, tack så mycket. Och sen är det ju du Tom som går till andra chansen, 20 kronor. Och det här har ju blivit lite trassel med det här. Jag vet inte om ni läst att andra chansen-reglerna har fått lite kritik. Att man menar att det slog lite orättvist. Tommy Nilsson hörde av sig till mig i veckan och sa att om man går till Globen via andra chansen, då får man ju 120 kronor. Och Tommy har ju bara fått en 100-lapp. Och jag förstår, det här är skandal. Jag har sett över mina tävlingsregler och åtgärder omedelbart. Ikväll får vinnarna 120 kronor var när man går direkt till Globen. Jajamensan, så ska det vara. Bra, jag tackar för att ha visat intresse. Nu kanske ni känner igen nästa kille. Han är från Sandviken och låtskrivargänget från Gävle. Melodi nummer 2. Vi hade något. Text och musik. Larry Forsberg, Sven-Inge Sjöberg och Lennart Vastesson. Kan du spela så här? Lite. Men dra igång något funky. Tänk Justin Timberlake. Lite mjuk. Det kan du inte. Nej. Man ska välja en sak. Melodi nummer 2. Emil Azar. Vi hade något. Du behöver inte svara när det inte finns något svar, eller dölja dina känslor om de inte ens finns kvar. Kanske finns det inget mer att säga, men kan du så hjälp mig förstå. Vi hade något som ingen förstod. Vi hade något som inga ord kan förklara. Och vi var en kraft som ingen rådde på. Större än livet, större än oss. Större än vad de trodde vi kunde vara. Så säg mig, kan något så stort ta slut så fort? Jag bara undrar, stod vi tysta och så på medan sprickorna blev större. Kan det vara så, kan det verkligen vara så? Ska vi gå omkring och konstatera att vi missar vårt livs enda chans? Vi hade något som ingen förstod. Vi hade något som inga ord kan förklara. Och vi var en kraft som ingen rådde på. Större än livet, större än oss. Större än vad de trodde vi kunde vara. Så säg mig, kan något så stort ta slut så fort? Ska vi skiljas som vänner? Kanske mötas någon gång? Ska vi le åt en omöjlig dröm? Och låta minnen
annorlunda, aldrig som förr. Till en dag då vi äntligen glömt. Vi hade något som ingen förstod. Vi hade något som inga ord kan förklara. Och vi var en kraft som ingen rådde på. Större än livet, större än oss. Större än vad vi trodde vi kunde vara. Så säg mig, kan något så stort ta slut så fort? Vi hade något som ingen förstod. Vi hade något som ingen förstod. Sara. Tack! Emil Lazar! Med Vi hade något. Emil bor till vardags i Sandviken och jobbar som säljare. Gud vad roligt! Du, första gången jag träffade dig i höstas, då var det ungefär så här mycket mer av dig. Vad har du gjort? Har du slutat äta? Jag var gravid då. Ja, det var det. Ja, så jag gjorde det här bort. Hur mycket har du gjort? Men nog om mig! Vilken underbar publik! Jag älskar er, Gävle! Helt underbara! Nu har du klarat din debut. Hörrni, är ni med på att testa en grej? Ni där hemma, tar fram era fjärrkontroller. Och så ska vi ta och höja volymen tillsammans, så ska ni få se en rolig sak. Har ni, jag räknar till tre och så trycker ni på volym upp. Okej, är ni med? 1, 2, 3. Kolla! Ah! Interaktiv TV! Ni där hemma är med och påverkar. Otroligt! Va? Oj, sluta inte höj. Nu är jag nöjd. Hörrni, i Bromölla kommun, där kan ni fortsätta att höja volymen, för där kommer, nu kommer er favoritartist nämligen. Det är dags för melodi nummer 3. Vågar du, vågar jag. Text Fredrik Kämpe, som också skriver musiken med Bobby Youngren och Henrik Wikström. Släpp ut mig, Sanna! Sanna! Kolla. Så, det går alltså. Så då kör du så och samtidigt tittar du in i kameran och berättar lite om din hemkommun. Tack och förlåt, säger jag bara. Nu kör vi. Och så på Mölla kommun. Melodi nummer 3. Sanna Nilsen. Vågar du, vågar jag. Ser du ljuset, mörkret skingras nu. Livet börjar om igen. Alla drömmar får sin andra chans.
frågar jag. Hon har tilldelats Birgit Nilssons stipendium och i Bromölla har man faktiskt döpt en bakelse efter henne också. Christian sa just att du har en bakelse uppkallad efter dig i Bromölla. Ja. Men nu kände jag så här, borde inte du få något varje gång du är med i Melodifestivalen? Så kanske ett torg den här gången? Ett torg? Ja, eller en gata. En gata, ja, varför inte? Passa på att be om det nu. Tack. I Bromölla har man faktiskt också döpt en bakelse efter Napoleon, härskaren. Jag tänkte ta tillfället i akt och adressera ett allvarligt problem, nämligen klimatförändringarna. Det är ju någonting som vi alla grubblar på, och låt mig ge ett exempel. Bara för några dagar sedan så var hela det här golvet här täckt med is. Och nu har temperaturen höjts och all is har försvunnit och smält. Det kan vara den värme som kommer härifrån Green Room, den så kallade Green Room-effekten, som har gjort att allting har smält bort. Vad vet jag om? Nu känner jag lite att det är Melodifestivalen Ugglor i mossen. Och det kan bero på att det har blivit dags för melodi nummer 4, Tror på dig. Text Heinz Liljedahl och Carolina af Ugglas, som också skriver musiken tillsammans med Mattias Torell. Gör du så hemma också att det rinner så? Nej. Min tandläkare säger att jag måste använda tandtråd varje kväll. Det säger min tandläkare också. Gör det? Fast du borstar i 5 minuter och så tänker jag, nu är jag ren. Ja. Så tar man tandtråden så kommer du fan ut en oxfilé med den. Ja, och det är klart. Fy fan. Melodi nummer 4, Carolina af Ugglas, Tror på dig. Yeah.
med Tror på dig. Förutom att själv vara artist så leder hon kör för alla. Med utgångspunkten att just alla kan sjunga. Och här styltar hon sig fram lite grann till Christer Björkman. Det går ju bra. Fast det där är inte styltor, Christian. Det där vad är det då? Det är platåskår, förstår du. Hej. Nu du. Nu du. Nu är det fest. Det var roligt. Det var roligt. Ja. Jag måste bara fråga. Ja. Får du något gehör inifrån? Får du liksom support? Du, väldigt mycket kan jag säga. Trygghet, kärlek. Känner mig inte så ensam i denna stora värld. Jättemycket. Ja. Härligt. Jag kan säga att det är inte Jimmy Jansson som är pappa i alla fall. Vår final i Globen äger ju rum först om 2 veckor. Och dit är det ju, som Carola skulle säga, en evighet. Eller på engelska, invincible. Resten av Europa, de har redan börjat bli klara med sina deltävlingar. Och häromveckan, eller faktiskt bara häromdagen, så satt Christer Björkman och jag och lyssnade igenom motståndet från de övriga länderna. Och då såg det ut så här. Behöver jag säga att vi har roligt på jobbet? Ja. När After Dark var med senast, det var 2004, då blev de ju snabbt dagisbarnens favoriter. Och nu är det dags igen, så alla barn, kom fram och sätt er vid tv-apparaterna nu. Nu kommer en jättespännande melodi som handlar om hur man kan hitta på nya lekar med fiffiga idéer och så vidare. Melodi nummer 5. Och när ni tar saken i egna händer. Text Kent Olsson. Musik Kent Olsson och Henrik Wikström. Hallå, Christer, förlåt. Kan du hjälpa mig lite grann här? Så gärna. Jag måste ha hjälp med läppstiftet. Kan du hjälpa mig med det? Det är bra. Ja. Är det mycket? Kan du lära mig hur vi går ner i högklackat? Ja, det har attityd först med kameran. Ja, jag känner att jag är fit med. Ja. Hur har hon väskan? Ja, definitivt inte så. Melodi nummer 5, After Dark. Och när ni tar saken i egna händer. Och när ni tar saken i egna händer. Och när ni gör som de på tv gör. Martin, en fixarnas man. Äntligen hemma med borr i sin hand. Han reser ett lusthus, han satsar på kaklet. Med huvudet på skaft, han träffar taket. Tina, hon matar sig lugn. Hon villar på knappen på sin varmluftsugn. Glöm vispar och slevar, här finns tips till tusen. Använd fingret, det gör susen. Yeah! Doktor med sin Amazon. Han oljar sin växelspak. Han är en tuffen. Schyssta rattar fram med muffen. Ernst, han stank är fin. Han skakar liv i en slaknad ruin. Han pular och pålar och ser. Han får hoppet. Nu trallar han i sommartorpet. Han trallar på torpet. Och gör allt själva. Och när ni sätter ner sin fantasi,
After Dark med Åh när ni tar saken i egna händer. En riktig happy ending där. Christer Lindar kommer från Lidingö och jobbar som betongarbetare i normala fall. Nu påstår Christer att du är betongarbetare i det civila. Betongarbetare? Ja. Nej, men byggarbetare ska jag bli, för jag ska bygga ett hus i Gävle. Det är så trevligt här! Du, sen är det så att det är bara trevligt. Ja. I den engelska versionen av den här låten så handlar det faktiskt om Sivert Öholms debattprogram. Och då heter låten And When You Must Debate. Fundera på den. Nästa artist har tillsammans med Putte Wickman turnerat, sjungit duett med Money Brother och skådespelat i Berts dagbok. Melodi nummer 6, I Remember Love. Text och musik, Sarah Dawn Finer och Peter Hallström. Först måste du känna stödet, liksom. Diafragmastödet. Oj, oj, oj. Oj, oj, la, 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 la. Prille, pralle, pralle. Skitsvårt. Jättesvårt. Melodi nummer 6. Sarah Dawn Finer. I Remember Love. I can see it in your eyes. I can see it in your face. I could feel it when we touched. It used to mean so much, but now it's gone away. We were young and dreams were new. And every word we said was true. Any mountain we could climb, you made me feel alive. First time in my life. I remember how
Och bland Sarah Dawn Finers egna favoritartister hittar vi Amos Lee, Damien Rice och Lisa Nilsson faktiskt. Åh, känns skönt. Får känna på pulsen. Tack så mycket. Det kändes som du hade en kärleksaffär med den där kameran. Det pågick hur länge som helst. Jag har en kärleksaffär med alla just nu. Jag är så lycklig. Härligt, kom så har vi. Är ni beredda på en nakenchock? Va? Kolla här. Värsta grejen. Jag har gjort lite research medan ni lyssnar på låten. Diafragman, det är den här muskeln som går här i mellangärdet som skiljer bröstkorgen från bukhålan. Bara så ni vet. Och det är den som är den viktiga när man sjunger så där som Sarah Dawn Finer. Så man får stöd här. Det är den viktigaste muskeln. Den är väldigt smal också om ni kikar här. Ser ni? Supersmal. Ja. Om ni tillåter så ska vi nu förflytta oss till Medelhavet en liten stund. Melodi nummer 7, La Musica. Text, Carl Uren, Johan Fjällström, Joakim Udd och Robert Rydholm. Musik, Carl Uren, Johan Fjällström, Joakim Udd, men inte Robert. Då gör jag nog... Då går jag upp där. Du får inte göra rockad i det här läget. Ja du, Christian. Kämpa på nu då. Precis. Arbeta ner med benen. Melodi nummer 7. Verona, La Musica. Ci sarà, ci sarà. Ci amore nella musica, si dove,
Verona från Karlstad med La Musica. Enligt många framstående designers så är gult påskens färg. Känns det skönt nu? Det var inte så farligt. Det är över och det var jättekul! Shit vad kul det var. Berätta varför du sjunger på italienska. För att jag hört att du tycker så mycket om det. Nej. Nu skyller du bara på mig. Du älskar ju att sjunga på italienska. Nej, jag älskar italienska. Ja, det gör jag. Ja, toppen. Luften är fri. Man får göra som man vill. Hörrni, det har blivit dags för årets sista bidrag. Sorgligt. Elsa från Örebro har hört av sig. Hon tycker att musikstilarna grime, krautrock och elektro har varit något underrepresenterade under vårens tävling. Men hon är samtidigt väldigt glad för all rockmusik. Och nu blir det sådant i melodi nummer 8. A Little Bit of Love. Text och musik. Andreas Jonsson och Peter Kvint. Ja, här står jag alltså med Andreas Jonsson och idag ska vi baka kanelbullar. Yes. Många som håller på med det. Nej, det är ju bara du. Det är bara. Och vill ni ha receptet så går ni in på SVTs hemsida svt.se och så klickar ni er fram till tjock på minuten. Melodi nummer 8. Andreas Jonsson. A Little Bit of Love. We gotta make a move. Take a chance while the night is young. A sweet romance, though we fuss and fight. You're my song and dance almost every night. Your heart is mine. Yeah, we break up a little bit. Make up a little bit. Shape up a little bit. Try some harder. And that's just a part of it. It's all for a little bit. Come a long, long way from the world we knew and the streets we play in our neighborhood. No matter what they say about me and you, we live the way we do, the way we do. Yeah, we break up a little bit, make up a little bit, shake up a little bit, try some harder. That's just a part of it. It's all for a little bit of. Andreas har sedan tredjeplatsen förra året hunnit med att bli pappa.
Med sig i logen hade han sin lilla turtiger. Tjena. Hej, Christian påstår att du har en tiger i logen. Ja, jag spar på tigrar. Jag fick en härlig maskot av några fans för några år sedan, så nu kan inte den vara utan mig och jag den, så den är med. Det är härligt. Oh. Och så har du en toksnygg kostym. Ja, en låt kräver sin utstyrsel, så tack Anders Di Marco och Camilla Thulin. Och tack publiken i Gävle. Härligt. Och tack Christer Björkman. Det var sista gången du ledde en artist backstage. Tack snälla. Åh, din lilla nalle, vinka till mig. Christer, vinka. Ja, härligt. Jag vill kyssa dig. Ja. Vi ska göra en liten rättelse. Så här ser upphovsmannen ut för låt nummer 6. Mandarin heter han. Peter Hallström, eller hur? Mycket bra, vi råkade filma fel bord nämligen. Så nu är det tillrättalagt. Ring nu och rösta på era favoriter. Så att den låten till att börja med kommer in i den andra omgången. Det här är jätteviktigt. Det finns alltså två telefonnummer ni kan ringa på. Ett lite dyrare, då går pengar till Radiohjälpen. Och ett lite billigare. Och ni får ringa hur många gånger ni vill. Ni får ringa och rösta på olika låtar om ni vill. Och ni får smsa hur många gånger ni vill också. Då skickar ni ett blankt meddelande bara. Okej, kalla mig gärna senil. Men jag hör gärna låtarna en gång till. Varsågoda. Melodi nummer 1. För kung och fosterland. 099 32901 eller 099 23901. En dag kan hela världen stå ibland. Så kör för kung och fosterland. Köp mera, spendera så mycket som. Melodi nummer 2. Vi hade något. 099 32902 eller 099 23902. Vi hade något som ingen förstod. Vi hade något som inga ord kan förklara. Och vi var en kraft som ingen rådde på. Större än livet större. Melodi nummer 3. Vågar du, vågar jag. 099 32903 eller 099 23903. Melodi nummer 4. Tro på dig. 099 32904 eller 099 23904. Så jag ska tro på dig. Jag ska ge dig all den tid som du vill ha. Jag finns här för dig. Jag ska offra allt. Jag ska ge vad du vill ha. Melodi nummer 5. Och när ni tar saken i egna händer. 099 32905 eller 099 23905. Och när ni tar saken i egna händer. Och när ni gör som de på tv gör. Då ska ni se att vi. Melodi nummer 6. I remember love. 099 32906 eller 099 23906. 'Cause I remember love so beautiful. Now I know my heart is great. Melodi nummer 7. La Musica. 099 32907 eller 099 23907. Och melodi nummer 8, A Little Bit of Love, 099 32908 eller 099 23908. So we break up a little bit, make up a little bit, shake up a little bit, try some harder. That's just a part of it, it's all fun. Ja! Nu har ni 2 minuter på er att ringa och rösta i denna omoraliska schlagerfestival. 8 låtar ska bli 5 alltså. Och då börjar en ny omröstning. Allting nollställs och det blir mycket spännande. Förra veckan var det väldigt, väldigt jämnt. Så att passa på att rösta och gör din röst hörd. Ja, förra årets Eurovision Song Contest vanns ju av Finland och ett band som heter Lordi. Minns ni det? Det var helt galet. De vann tävlingen med 292 poäng. Den högsta poängen någonsin i finalen. Och Finland hade tidigare som bäst blivit 6:a efter att ha deltagit mer än 40 gånger.
Så självklart så rådde det Lordi-feber i hela landet. De har nu spelat för utsålda hus över hela Europa, har slagit försäljningsrekord, fått guldskivor, blivit barnens favorit. Och så har de fått ett eget torg i Finland döpt efter sig också. Så det är stor succé. Men även Lordi har ju drabbat Sverige. Vi har fått Lordi-feber här. Jag har lite foton vid min fot här som vi kan titta på. Här var de med i Allsång på Skansen och slog publikrekord. 28 000 personer kom och tittade på Lordi. Och nästa bild. Så ska det Lordi. En magisk afton. Det är Lordi där bak. Och här har vi Lordi och Runar. Lordi är Runars andliga coach, om ni inte visste det. Och så Lordi ute på rymdpromenad. Han råkar ha sönder en solpanel, men i övrigt en stor succé. Mr. Lordi sang. Ja, och det allra, allra senaste, den stora, stora satsningen som börjar här i SVT imorgon kväll. En fin dramaserie. Vi har ett litet smakprov. Varsågod att titta. Efter Saltön. SVT Drama presenterar Karin Mannheimers skildring om livet långt från de stora arenorna. Hon har lärt sig vidare. Följ familjen Lordis försök att hålla ihop och bevara kärlek i ett bräckligt förhållande. Där det som livet självt inte är långt mellan förlösande skratt. Och avgrundsdjup sorg. En serie om att orka kämpa vidare. Lordi Lordi. I första delen, varför är herr Lordi så lös i magen? Min statistik är mycket lampig. Lordi Lordi i Svensson Svensson tappning, inte ett öga är torrt. Ja, man rekommenderar ju att ni ska titta på 68 melodifestivaler om året, och det har vi försökt tillgodose. Oj, tack så mycket. Har du själv skrivit? Ja. Det har vi försökt tillgodose med att ha en andra chansen. Är det till mig? Tackar så mycket. Vad trevligt. En egen vecka för andra chansen som har blivit en skor. Oj, man tackar en tröja. Och det blir ju nästa lördag det, och då tävlar ju väldigt många artister tillsammans och möter varandra som en slags Davis Cup-turnering där bara en låt går vidare till nästa omgång, och sen så får man se vilka två melodier det är vi skickar av vidare sen till Globen, för det är ju bara två som går vidare till Globen. Är det också till mig? Tack, vad trevligt. Och en sån där, tack. Och sen är det ju upp till er, ni är precis likadant som förut, att ni ringer och röstar och skickar in sms, blanka sms. Oh, är det Capricciosa? Oh, tack, jag älskar Capricciosa. Och då är det, ja, det är en ny satsning, så jag vill gärna att ni är med på den och tittar nästa lördag. Åh gud. Ja, ni som såg förra veckan, så åkte jag till Finland. Jag skulle hänga upp den svenska flaggan i Hartwall arenan. Vi ska göra det, ta en titt på det avsnittet nu. Jag sitter och skriver vykort till Christer Björkman. Häng med så får ni se vad som händer. Kära kropp. Nej, fan. Kära Krippi. Jävlar. Kära Krister. Det är inte sant. Kära Krister. Min resa till Helsingfors. Ursäkta mig, Hartwall Arena. Where is the Hartwall Arena? Oh, thank you. Thank you. Excuse me, is this the Hartwall Arena? Tyvärr inte. Tyvärr inte. Do you know where the Hartwall Arena is? Ungefär ditåt. Om du tar smultronen så tar jag hallonen. Ja. Vet du var Hartwall Arena ligger? Jo, det vet jag. Kan du peka? Däråt. Ja. Kan ni dit då? Ja, men först ska jag klämma en finne. Du kan gå dit järnvägsstationen och där. Okej. Okay. Katten också. Vilka ögon. Nu har vi lagt ut alla de 32 svenska bidragen i Melodifestivalen här på hallgolvet i centralstationen i Helsingfors. Vem vill komma och titta de svenska bidragen? Kom fram och titta, var inte blyga. Här är de 32 bidragen. Vem går vidare till Hartwall Arena? Den, Tommy Nilsson.
Varsågod. Tack så mycket. Ha en trevlig resa. Ja, hej, hej. Tommy Nilsson har tagits bort. Jag lägger till Christer Björkman. Christer Björkman, nu har vi 32 igen. 32 svenska ansikten. Kom fram och välj din favorit. Excuse me, is this the Hartwall Arena? It's over there. Thank you. Då har vi kommit fram till Hartwall Arena mitt i Helsingfors. Det är hit hela Europas blickar kommer att riktas om några månader. Här går finalen i Eurovision. Vi ska träffa Finnekjell eller Finnesell från Yle. Han håller i hela det här evenemanget. Och vi ska se om vi kan sätta upp den här banderollen i stadion också. Kom in här. Ja, här står jag med Kjell från Yle. Du är lite Melodifestivalen ansvarig, eller Eurovision ansvarig här. Ja. Stämmer. Vi ska sätta upp den här banderollen. Vi har låtit folk signera den på båten och det har varit glad stämning överhuvudtaget på vägen hit. Ja, det ser ju intressant ut. Ja. Kapten ska på också. Okej. Okay. Ja. Jag fröken Ellen sett i varet, oj, det var skönt. Om man vill fylla lite tid i programmet så kan man ju alltid åka till ett annat land som ska ordna Eurovision. Ja, det kan man ju alltid göra. Och hänga upp en banderoll. Ja, det kan man också göra. Sitter den fast i din ända nu? Ja, det gör det. Ja? Absolut. Då slänger vi ner den. Titta! Finns det tillräckligt med hotellrum i Helsingfors eller måste man bo på Finlandsbåtar? Nej, det finns nog tillräckligt och vi har ju bokat upp en massa. Och enligt reglerna så måste vi ha ungefär cirka 4 olika kategorier som delegationer kan bo på. Och de har vi säkerställt att det finns ungefär en 2000. Ja. En viktig tv-sladd. Ser nu hur lätt det blir att göra Eurovision finpajsare. Ursäkta, har ni ljus? Apelsinljus eller äppeljus? Julgransljus. Kram Christian. Jag har lite dåligt samvete för den här sladden som jag snodde. Jag tänkte vinnaren i Globen får ta tillbaka den till Helsingfors och lämna igen den till Ylle så det inte blir något tjafs. Ja, hör och häpna. Nu har jag fått i örat vilka 5 låtar som går vidare till den andra omgången. Det är spännande. Jag ska läsa upp dem utan inbördes ordning. Det första bidraget som går vidare till andra omgången ikväll är melodi nummer 1 för Kung och Fosterland, Magnus Uggla. Nästa melodi att gå vidare ikväll är melodi nummer 5. Och när ni tar saker i egna händer, After Dark. Nästa melodi att gå vidare är melodi nummer 8, Andreas Jonsson. A little bit of love. Nästa melodi som går vidare är melodi nummer 3. Vågar du? Vågar jag? Sanna Nilsen. Nu är det spännande. Nu är det bara 4 låtar kvar. Emil Lazar, låt nummer 2, vi hade något. Verona, La Musica. Där har vi Carolina Vuglas. Nummer 6, Remember Love. Och slutligen, nej, nummer 6, Remember Love där. Carolina Vuglas här är ju melodi nummer 4, tror på dig. Då ska vi se. Vilken är den sista av de här som går vidare till den andra omgången? Melodi nummer 6, I Remember Love. Sarah, Dawn, Fighter. Och det betyder alltså att på 6:e plats kom Tror på dig, melodi nummer 4. På 7:e plats, vi hade något, melodi nummer 2. Och på 8:e plats, La Musica. Så såg det ut. Och nu nollställer vi räkneverken. Och då låter det så här. Härligt va? Alla låtar har nu 0 poäng. Och det är dags för er att utse finalisterna. Vilka ska vi skicka till Globen?
Börja tokring nu, det är alltså fem låtar kvar. Två ska till finalen och två ska till andra chansen. Och ett låt lämnar tävlingen. Här kommer våra kandidater en gång till. Sjung gärna med där hemma, är ni snälla. Melodi nummer ett för Kung och Fosterland. 099-32901 eller 099-23901. En dag kan... Melodi nummer tre. Vågar du, vågar jag. 099-32903 eller 099-23903. Melodi nummer 5. Och när ni tar saken i egna händer. 099-32905 eller 099-23905. Nu trallar han i sommartorpen. Han trallar på torpen. Och när ni tar saken i egna händer. Och när ni gör som de på tv gör. Då ska ni se att livet får en ny kick. Prova deras skön. Melodi nummer 6, I Remember Love, 099-32906 eller 099-23906. Melodi nummer 8, A Little Bit of Blood, 099-32908 eller 099-23908. Punkten som jag börjar bli lite dum i huvudet i programmet. Ni ser att jag börjar svaja fram och tillbaka. Nu är det bara 3 minuter kvar att ringa. Gör det. Och medan ni gör det så tänkte jag berätta lite grann den här sagan om Judy. Kommer ni ihåg henne? Hon har ju en dröm att bli stjärna.
Och hon är på väg mot ljusstaden tillsammans med sina vänner. Och nu verkar det bli dags att de får träffa den där magiska producenten som den snälla damen pratade om i det allra första avsnittet. Producenten är här i Gävle för att kolla in lite nya talanger. Min resa var mot solen, långt bortom alla slutna rum. Där är jag ville se mirakler och höra ord som föder liv. Bli buren av en styrka som bara växer när jag anat mitt motiv. Vad gör han här i Gävle? Nu gäller det. Glöm inte att fråga om danslektionen. Nej. Och sånglektionen. Nej. Och jag måste bli av med min scenskräck. Ja. Den där trollar jag bort. Jag tar den här. Lalalala. Vi ses sen. Lycka till. Jag sitter ensam när showen är slut och kommer känslan tillbaks. Går ut i natten där himlen är blå som den kan vara after dark. Jag vill ha fart, fylla heta nätter, spänning och magi. Jag är här, jag är nu, jag är fri. Judy, var det jag. Ja. Och vad kan jag göra för dig? Jo, jag har blivit... Jag har blivit rekommenderad att söka upp dig för att bli artist. Titta här, jag har till och med ett kort på dig med mig. Det här blir en lätt match. Jättesöt tjej. Sjöng för mig Bohem och Rigoletto. En underbar röst du har. Hon är bra. Jag gillar henne. Lämna oss i fred. Du är begåvad. Åh, tack. Du ser bra ut.
Du kommer från en mindre stad, kanske Jönköping. Du är 19 år och drömmer om det stora genombrottet. Och i en storlek 36, verkar det som. Hur vet du det? Ensam i mörkret med dig så nära intill. Blickar som möter varann, vi vet vad vi vill. Innan det är för sent, kom håll mig nära dig. Det händer något i mig när vi rör varann. Förlåt mig, jag vet inte vad som flög i mig. Tror du på kärlek vid första ögonkastet? Eller vill du att jag ska gå förbi en gång till? Förlåt, det var dumt sagt. Jag går tillbaka till mina vänner. De kan man i alla fall lita på. Nej, vänta. Gå inte! Åh, där är du! Åh, älskling, jag har haft det så körigt. Alltså, jag träffade några amatörer som var på väg till Ljusstaden för att bli artister. Men hallå, jag pratar med dig. Va? Vad har du dina tankar? Du har varit svår att nå. Säger någon alltid som man har tänkt sig. Hur ska nu Judy uppnå sin dröm? Fortsättning följer. Nu är det spännande. Nu vet vi vilka låtar som går till Globen respektive Andra chansen. Och vi kör det direkt kanske, eller? Förutom 120 kronor så åker man alltså till final. Och den första artist som gör det ikväll är... Melodi nummer 6! Gud vad kul! Kom, du ska sjunga! Du ska sjunga! Nu måste vi micka upp dig! Jaha, jag passar på att säga att ikväll så har det ringt in
648 319 röster. Och pengar till Radiohjälpen blev 1 584 629,50. Okej, då kör vi! Sarah Dawn Finer, I Remember Love! I can see it in your eyes. I can see it in your face. I could feel it when we touched. It used to mean so much, but now it's gone away. We were young and dreams were new. And every word we said was true. Any mountain we could climb, you made me feel alive. The first time in my life, 'cause I remember love so beautiful. Now I know my heart is breakable, but I remember love, the true meaning of. I remember love, though the years have come and gone. Vilken skräll! Vad roligt! Hörrni, vad skulle hända om Ola Salo gifte sig med Maud Olofsson? Det kan ni fundera på. Nu har vi bara 4 låtar kvar. En ska till Globen, 2 till Andra chansen och en lämnar oss ganska snart. Och vi börjar med den näst största vinsten, Andra chansen, placeringarna. Och 20 spänn från mig också. Första låten som går till Andra chansen är melodi nummer 1 för Kung och Fosterland, Magnus Uggla. Och då placerar vi in honom i tabellen och han hamnar längst ner där mot Nanne. Vilken fight! De kommer klösa ögonen ur varandra. Nästa melodi att gå till Andra chansen nästa vecka i Nyköping är melodi nummer 3. Vågar du, vågar jag? Sanna!
Ska vi pluppa in henne här också mot Jimmy Jansson? Oj, vilken, du skulle spöa honom i brottning kan jag säga. Och då är det två låtar kvar. Och det är After Dark och När ni tar saken i egna händer. Och Andreas Jonsson, A Little Bit of Love. En går till Globen, en åker ut. Och den som går till Globen ikväll är Melodi nummer 8, A Little Bit of Love. Vad kul! Det gick ju! Det gjorde det. Ja, du ska få 120 spänn. Köp något till ungarna. Eller ungen. Du får en annan mick. Vad kul! Och han luktar läder. Ja, vad mysigt. Då får vi rigga upp där. Och då ska vi se. Det betyder alltså att vi skickar för Kung och Fosterland till Andra chansen. Och vågar du, vågar jag till Andra chansen. Och så I Remember Love till Globen och A Little Bit of Love till Globen. Och på femte plats alltså, After Dark och När ni tar saken i egna händer. Och Andra chansen ser alltså ut så här. Titta, nu har vi fyllt i hela den tabellen. Och utav alla de här 8 låtarna nästa vecka i Nyköping så är det bara 2 som kommer kunna gå till final. Mycket spännande program vill jag lova. Då ska vi se. De ropar att scenen är klar. Dags för Andreas Jonsson. A Little Bit of Love! We gotta make a move. Take a chance while the night is young. A sweet romance though we fuss and fight. You're my song and dance almost every night. Your heart is mine, yeah, we break up a little bit, make up a little bit, shake up a little bit, try some harder, but that's just a part of it, it's all for a little bit of love. We come a long, long way from the world we knew and the streets we played in our neighborhood, no matter what they say about me and you, we live the way we do, the way we do. Yeah, we break up a little bit, make up a little bit, shake up a little bit, try some harder, and that's just a part of it. We
Andreas Jonsson! A little bit of love. Vi ses i Globen. Det var allt för ikväll. Tack för att ni har tittat. Gå in på svt.se så får ni mera info. Och nu är det bara typ 599 400 sekunder kvar tills vi ses i Andra chansen i Nyköping. Och då möter Elin Lanto, Jessica Andersson och Jimmy Jansson kommer att möta Sanna Nilsen. Och Uno och Irma möter Sonja Aldén. Och Nanne ska möta Magnus Uggla. Och hörni, nu går vi och slår sönder några glasbord. Och glöm inte, imorgon är en annan dag. Hej då! Ja, men nu var det en skräll till, ja, liksom. Men det är fantastiskt, det är spännande. Ja, nu rockar du av honom allt, sen går det på mig. Jag ska ha en liten svantatuering här på innan låret. Men du fattar att mitt kommer kosta mer pengar på eBay, eller? Ja, du kör håret. Nej, det är blandat. Det är klart man spar det. Ja, jag förstår. Ja, jag är så klart. Ja.